Ja, den här morgonen gästas vi av John Lundvik som gör succé just nu. De som brukar kika på bettinglistor ser att han har lägst odds inför finalen i Melodifestivalen nästa helg. Nyhetsmorgon söndag önskar honom lycka till och säger varsågoda. Här är den mest spelade låten i Sverige just nu. Too Late for Love. Spark. I can make it burn for you and